Hej gott folk! Ber om ursäkt för att det tagit så tid innan jag fått upp ett nytt klipp. Det har hänt. Men nu är jag i alla fall här och jag har 4 saker att ta upp med er. Jag ska se. Vänta. 2. Det första handlar om att vi var i Seattle och hälsade på några kompisar till Peppe. Sjukt roligt. Det var lite som att åka till Finland. Kul att se hur ni har det också med hösten och alltihopa. Det känns hemskt underligt att åka upp och fira semester i höst och sen åka ner till verkligheten i sommaren. Så där är det. Grej nummer 2 handlar om att Hjärtevänner, TV-programmet som jag och många andra har jobbat med under så lång tid, äntligen hade premiär på Yle 5 och det är helt sjukt. Det är så himla roligt. Jag har fått så många människor har skrivit så mycket snälla saker så att jag är helt speechless, goddammit. Grej nummer 3. För ett tag sedan så sprang jag in en kvinna här nere på Oceans Avenue som frågade mig om jag skulle vara intresserad att göra ett jobb för henne. Det visade sig nämligen att hon är producent, jag tror att hon är producent för en dokumentär som heter From Philadelphia to Fallujah. Och hon undrar om jag skulle vara intresserad att göra den intervju som kommer bli del av deras presspaket. Som sen i sin tur kommer skickas runt till massa olika kanaler och networks och sådana saker. Så då gjorde jag det. En intervju, mitt första jobb i Los Angeles. På engelska till och med. Så här sitter jag. Här sitter jag och intervjuar killen. Hollywood style-ish. Typ. Och sen grej nummer 4. Kanske den största händelsen någonsin. Tada! Titta vem som dök upp. På en flygplats nära mig. LAX. Är det roligt att vara här och hälsa på? Mycket roligt. Mycket fantastiskt roligt att säga att det här var den bästa dagen i mitt liv. Är det sant? Ja, det ska jag säga. Ni förstår att det har varit en bra vecka. Det här var allt jag hade för er den här gången. Ha det så bra. Vi ses.